Fica, falso. Välkommen till Northcast. Idag är vi i händerna på Andreas. Om du har förberett någon slags, jag vet inte, race. Ja, just det. Det är lite minigame. Tävling. Ja, just det. Det är först en dit. En först en dit, vart då? Det tar vi senare. Okej. Så i alla fall, det är ganska långt. Ni får döda varandra. Oj, okej. Okay. Och ni kommer få 5 minuter att antingen samla mat eller vapen. Känns. Jag kommer släppa ut här så får ni springa fritt. Och jag kommer ta tid. Du kan kanske sätta en counter. Ja, jag kan sätta en bilen. Counter. Jag kommer inte säga för mycket, men var förberedd på att det kan bli lite svårt. Difficulty är satt på normal, så ni kommer dö om ni bara försöker springa dit. Okej. Okay. Och när ni kommer till mål så kommer ni se en stor guldpelare. Ja. Yeah. Och den är uppe på ett berg. Och det kommer också bli en liten utmaning, så att säga, att ta sig upp på det berget. Okej. Okay. Alltså, kan du sluta? Du får inte ta någonting här inne. Ja, men det sa ingen om. Tillbaka. Det sa du inget om. Jag blir så trött. Ni ska sälja er i respektive box. Jag kan gå ut ändå. Jo, jag vet. Vi kom på det. Säkerheten här i den här boxen är inte så stor. Ja, men alltså, käften. Ja, okej, okej. Ja, okej. Ja, är ni redo? Och sen ska vi tillbaka hit. Ja, nu. Så börjar jag kanta. Okej. Okay. Fuck you! Jag fick den, jag fick den. Nej. Vi får inte döda varandra nu. Okej. Shit, Alex, vad är det där för träd? Det är helt grått. Det är en akakia. Akakia. Akka. Akka. Telefonen låter inte fortfarande, va? Nej. Nej. Hur många minuter har det gått? Två. Nej, en. Två minuter redan, nej. En minut. Shit, okej. Okay. Jag kommer inte... Jag menar, jag tänkte att ni hade 2 minuter kvar. Okej. Det där kan så fel. Där. Alex är helt körd. Jag tar alla kor som finns här. Coolt av dig. Bara rampa. Ta det lugnt. Du kommer ändå dö sen. Jag kommer döda dig och så kommer jag ta allt jag har. Oh. Just det. Ni har en minut kvar nu. Okay. Oj, det är några kor kvar ändå. Men inte länge till. Ja, just det. Ni måste vara här innan tiden är slut också. Oj, är vi diskade annars? Japp. Okej. Okay. Och det blir ganska tråkigt om någon får springa själv, så att var här. Ja, jag tror att jag är klar här. Alltså, vi behöver inte diska någon, men det blir lite roligare om så här. Man har... Om man har en utmanare. Ja, exakt. Jag kan säga att jag har mat som räcker i alla fall. Ja. Oh, shit! 20 sekunder kvar. Vad är detta? Alex. Hello. Jag har nästan ingen mat, sluta! Alex. Oh, shit. Creepen sprängde upp vår plan här. Ja, sådär. Nej, men vad fan. Ja, men perfekt. Alltså. Det är aldrig tråkigt alltså. Men väg ut. Stänger jag grinden åt dig, Alex. Sådär. Ja. Vet du vad, jag tänker göra så här, för jag är lite rädd för Alex. Så. Nej, jag har ingen block så att det räcker. Sådär, ja, tack. Va? Vad är det där? Okej. Okay. Jag ser inte alls farlig ut. Bara en brottsling mot en... Oj, förlåt. Förlåt. en brottslig med samvete. Färdiga, gå. Det är bakom er. Alltså, fel håll. Okej. Ja, just det, ni vet inte vad som finns på andra sidan det här berget. Detta berg. Nej, ingen aning. Jag vet vad som finns. Det finns döden. Döden för Per.
Domman, domman. Alex jagar mig. Shit alltså. Ni lär ju hålla koll på vilket håll ni springer åt också. Ja, typ. Shit, jag borde ha käkat innan vi börjar. Men för att hjälpa er lite, det är norrut. Ja. Jag känner hur Alex fröstar i baksidan av min nacke. Nej, oj, så, en pil, så där faktiskt. Är han inte. Är han inte? Ja, jag har till och med gjort en liten pil där, torches. Och jag hinner faktiskt nästan käka här. Shit. Jag måste ha din mat. Jag kommer dö. Oh, jag vet. Så, där har du mat. Den slängde jag ut åt dig. Du behöver inte jaga mig, va? Nej, okej. Okay. Är lugnt. Fika paus. Absolut. Nej. Nej! Han tog mig! Domman! Shit, jag tror maten följer ner i lavan. Ja, ja. Eller så är det du som är... Jag tror den följer ner i din mage faktiskt. Ja, kanske det också. Okej, men då har vi... Då har vi mat till färden. Då har du mat till färden. Nu måste jag jaga kyckling här, helt frustrerad. Helt frustrerad här. Åh, stackare. Och jag känner så här att, ja, jag kan inte avslöja min plan, men ändå så måste jag. Jag känner att det är en väldigt läglig kanal här efter... En kanal, ja, okej. Okay. Med båt, ja, tänkte man, du då. Man kan ta en båt och åka hela vägen. Vadå, är det... Går kanalen dit då? Ja, det verkar som det. Oh, shit. Men vi får väl se. Ja. Eller så går den till ett vattenfall. Och där hade Alexander sin båt. Men Per, jag säger så här. Det är ett långt race, så att jag ska inte ge upp. Okej. Okay. Jag kan inte ens bygga min båt. Det är komplicerat för den här tjuven. Oh shit alltså. Jag förstår vad du menar med att maten lätt kan ta slut. Vänta, är det här slutet? Är det slutet där borta av vattnet? Ja. Oh my god. Nu har du 50 meter. Är Alex redan där? Och jag ser jag Alex. Har gjort två båtar. Jag är ju... Men ja! Ah! Ah, oh, shit. Alex nära? Nej, han, alltså! Han inte... Du har kommit... Du är före honom nu. Jasså? Ja. Och Alex har springat åt fel håll han också. Jag tänkte bara krossa vattnet där. Eller krossa. Jag tänkte korsa vattnet. Dun, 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 dun. Hur mycket mat har du kvar, Alex? Noll. Åh, nu blir det natt. Bra. Oh, nu kommer monster. Kom igen, ko. Ge mig mat. Jag behöver det. Sådär, ja. Jag ser en Andreas liknande figur där uppe. Tror jag springer ja. Dit. Ja, där är jag. Spännande. Vi kommer aldrig kunna hålla koll på vilka koordinater det är. Alltså, kan man typ få veta vilka det är, vilka koordinater det är på... Alltså, ni kommer ju se en så länge ni håller er inom det här området, liksom. Okej. Men jag är inte säker... Eller liksom, på bredvidden, men alltså där är ju norrut och ni kommer se den. Oh shit, jag sprang precis förbi ett skelett där. Inte lite monster det var. Det är på normal. Jag tror jag tänkte sätta hard först, men jag tänkte det. Hur går det? Blir jagad av monster? Ja, jag blir jagad av jätteäckliga monster. Kallas karma. Och där är du. Va? Ser du mig? Din lilla luring. Där är du, ja. Oj, shit. Du ser mig inte längre. Nej. Jag tar vattengångarna. Jag såg det lite snabbt, bara sådär. Vänta, kolla här. Blub, blub. Nu har du din båt, va? Ja, precis. Är det här berget att snacka om, Andreas? Som är så svårt att ta sig upp på? Nej. Inte? Okej. Okay. Man ska alltså förbi berget. Ja.
Okej. Okay. Jag förstår inte hur Alex klarar sig utan mat. Faktiskt så vart jag lite besviken nu, för det här gick så mycket snabbare än vad jag hade tänkt. Oh shit, jag ser det gyllene berget. Jag ser den gyllene grejen där. Ja. Grejen är att jag har jättelite mat, jag kan inte springa och jag måste ha creepers bakom mig. Så att jag kommer helt klart göra en 2.0 tills vi är stor, vad heter det, full styrka. Ja. Shit, nu måste jag bara ta mig upp här. Och jag har ju, shit, massa monster här. Ja, just det. Det är nu, det är svårt att ta sig upp här. Ja, verkligen. Va? Alex har dödat ett monster. Skjut mig inte, skelett. Tack. Det gäller bara att samla en massa dirt så man kommer upp här. Nej! Nej, nej. Vänta nu lite, är det här... Det där är berget jag byggde. Ja. Så, shit. Det är samma bana som kung... Kung Svampbob? Ja, exakt. Okej. Okay. Men jag kommer göra om den och då kommer racet vara mycket längre. Sådär. Vad fan? Oj, dog du? Nu. Ja. Har jag chansen? Jag är så nära. Jag tror inte att jag har någon chans. Ja! Ja, grattis. Tantara. Ja, där kom den riktiga karman. Ja. Så där går det när man försöker döda en mitt i fikapausen. Ja, det är sant. Ja, men grattis Per, du har vunnit. Tack. Vad vinner jag? Här, du får 3 blommor. De tänker jag sätta på något fint ställe. Gör det. Yay!